Och så kvällen innan så övrig han. Då började jag konstigt. Jag satt och skrattade en jävla natt. Är det skidrig? Ja, vad olika skratter. Eller olika trollerlaff. Jag bara... Askul. Du satt hela tiden. Utan att han blev en process. Nej, vad fan. Han är röst. So faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Simon, kolla här. Jag stod så här, titta. Kolla här. Skulle jag bara skjuta av ett skott då? Jag brukar bara skjuta av ett skott då. Sköt jag ett skott, boom, headshot. Nej, tror jag. Du låter som en jävla robot. Men det är någon jävla fittlagger! Ej fan, hovas på mig. Killa där, fan! Fitta! Operation failure. Return to main base. Oh my god. It's low on the false surprise. Hey Andreas, du såg den här shot jag gjorde förut. När du lägger ut den på YouTube, skriv typ... Fick det se. Det här shotet... Aj, fan. Det kommer han inte ha något på YouTube. Lägg inte ut... Yes, motherfuckers! Ey! Lägg inte ut på YouTube. Yes! Lägg inte ut på YouTube. Men jag fucking morgon, bara för jag dör honom, eller? Åh, fan. QQ, alltså. Du, jag har en känsla av att jag kommer dö nu. Men det var en jävla... Kommer du eller? Vi håller på att förlora. Så. Popping bottles in the ice. Like a blizzard.
så ser jag. At the crib, this is how we live every single night.